Hej Kristina här. Jag har precis bestämt mig för att jag ska ICF-certifiera mig, International Coach Federation. Jag tog mitt diplom i december förra året och nu kommer jag att fokusera i år på att skaffa certifieringen. Det innebär att jag startar upp nu med grupper här så att jag kommer att ha gruppcoaching. Det blir 8 stycken i varje grupp. Och individuella mål och syfte. De här grupperna, den här gruppen som jag pratar om nu, handlar om livsstilsförändring. Och det kan vara så att du vill byta yrke, du kanske vill gå utbildning, du kanske vill starta företag eller göra något helt annat i livet. Det viktigaste är att vilja göra en förändring. Och om du är intresserad så är du mycket välkommen att kontakta mig. Jag är själv just nu i Argentina och har jobbat med många olika saker, bland annat som karriärcoach eller jobbcoach på Lernia i 5 år. Mycket välkommen, varmt.